Välkommen tillbaka, det här är Nick Agrem igen. Vi ska prata om temperatur och pengar. Okay. Förra gången, om du har tittat på min genomgång, den första genomgången i här, det här kapitlet, så gick jag igenom om negativa tal. Och I vardagen kan vi se om var vi kan hitta negativa tal i vardagen är ju temperatur, särskilt här i Sverige när det är minusgrader och pengar, alltså pengar när du har ingen, inga pengar på banken och, mer och du handlar ändå, så är du skyldig banken på något sätt. Det är det. Och som sagt det är ju i eh, matematik 1a det här som jag har tagit den här genomgången. Så då om du har boken framför dig som jag skulle föredra att du har boken framför dig när du tittar på den här genomgången så hittar du den i 28, sidan 28-30 och uppgifterna 2008-2025 som du kommer att göra efter att du har lyssnat eller som du kan göra den om du tycker att det är enkelt. Okay. Eh, till exempel om vi har minus 3 och sen minus 5 det betyder att minus tre är redan kallt, alltså mindre än noll redan. Minus fem betyder att det ska bli kallare. Så Det betyder att det blir mycket mycket kallare. Minus åtta. Eller till exempel vi har minus 15 negativ 15 och sen blir det 5 på dagen. Ibland händer det på vinter eller våren, det är jättekallt på natten och lite varmare under dagen. Så det betyder att det är minus 15 på natten och sen den ökar temperaturen med 5 grader om man ser så. Så under dagen är det lite varmare. Och man kan inte se den så man kan göra en talning hela tiden så här är det ju. Vi säger att det här är minus 3. Och här är det minus 5. Och sen. 4 minus, negativ 4 där. Negativ 6. Negativ 7. Och sen vi har negativ 8 där. Så om man tittar på från negativ 3. Det blir kallare 5 grader. 1, 2, 3. 4, 5. Så hamnar man i negativ 8. Och det är samma princip den här med minus 15 då. Så om det här är negativ 15. Det skulle gå upp 1, 2, 3, 4, 5. 4, 5. Så har jag negativ 10 där. negativ, nej, negativ 10. Negativ 14. Eller det jag negativ 13. Negativ. 12 negativ 11 och sen negativ 10. Det kan man tänka och göra. Sen vi har 20 minus 50 till exempel. Om det handlar om pengar så då handlar det mer än den som du har då, då är du skyldig någon annan i alla fall med 30 kronor. Så du har lån på något sätt Negativ 30 och sen vi har negativ 5 och sen negativ 10. Om det handlar om temperatur så du har negativ 5 under dagen och sen sjunker temperatur 10 grader under natten, så blir det mycket kallare under dagen, eller under natten om man säger så. Så, då, är det. då har du lärt dig om temperatur och pengar. Om man, är, om man har handlat för mycket då är man skyldig någon annan. Om man har inga pengar och sen handlar man fortfarande därför att det behövs att handla. Då är du skyldig någon annan. Och då har du negativ pengar om man säger så. Och temperaturen det vet du redan om du har bott i Sverige länge eller mer än ett år i alla fall så vet du att under höst, vinter och vår då växlar temperaturen från plusgrader och minusgrader. Så, och lycka till, jag går tillbaka igen för att påminna dig. Du har sidan 28-30 och sen uppgifterna 2008 och 2025. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.